Och sen? Vad hände sen? Jaså? Är det dags att prata lite grann? Är det det? Jag trodde du sov, ja. Fel av mig. Jaså? Du pratar så du blir alldeles utmattad. Jaså? Vad hände sen då? Jaså? Jaså? Jag trodde du skulle sova lite grann, ja. Det var ju dags för dig att sova, sa du åt mig. Och sen kom jag tillbaka in här. Du håller bara på att prata med en massa djur och grejer. Va? Va?